I'm the fucking samurai. Så, tjena allihopa, Sniffer94 är tillbaka och idag kör vi lite Call of Duty Black Ops 2. Jag har ett litet free-for-all gameplay här nu till er och sen nästa gameplay kommer vara ett gun game. Jag har liksom två gameplays i ett. Så det förtjänar fan en like, jag äger ut folk med shotgun, det är jävligt kul. Men idag ska vi snacka spel, vi ska snacka spel helt och hållet. Gamla och nya spel ska vi prata om här nu. Och jag känner att måste det inte vara ganska coolt för er som är unga nu att växa upp med denna teknologi. Jag bara säger det. Spelen har utvecklats något enormt. Verkligen. Jag sitter och spelar Delta Force varje dag. Och det spel som är så simpelt, som jag tycker är så jävla kul. Jag vet inte, det känns som att man börjar bli gammal. Jävlar vad det känns dåligt. Liksom för att jag tycker de nya spelen här nu som släpps det här året till exempel har varit jättedåliga. Alltså jättetråkiga. De håller inte alls standarden som de gamla gjorde. Så det känns som att spelen blir bara värre och värre. Jag vet inte ifall om det är att spelföretagen inte tar sin tid att göra spelen ordentligt. Det är verkligen någonting jag tycker de borde tänka på. Att man verkligen försök göra spelet klart och sen släpp det. Håll inte på och liksom bara det här spelet släpps då och så måste det släppas då och så håller alla på att tracka på en massa jävla förhandsbokningar och skit. För att förhandsbokningar är lite stor anledning till att spelindustrin ser ut som den gör, vilket den inte gjorde förr i tiden liksom. För att de gamla spelen, om ni minns gamla spel som typ Medal of Honor, Allied Assault, när de spelen släpptes, alltså det var inget buggat spel whatsoever. Spelen var felfria kan man nästan säga. De behövde la sina uppdateringar, liksom lite ny content och sådär. Men nu känns det bara som att spelföretagen prackar på oss bara en jävla massa skit. Typ Season Pass, Premium och Anna, vi ska köpa det här och det här. Lägga massa microtransactions här och där. Medan spelen i sig faktiskt kanske inte är så bra egentligen. Tro mig, det finns många bra spel där ute som släpps det här året också. Jag är inte helt och hållet med en jävla dinosaurie här. Men det, jag säger bara det. Jag känner att jag får mer njutning utav de gamla spelen som Medal of Honor Allied Assault, Quake 3 och Delta Force som jag sitter och spelar väldigt mycket då, vilket är mitt barndomsminne då, utan det kanske inte är spel som alla tycker om, men jag tycker det är jätteroligt i alla fall. Så jag bara säger det liksom, de gamla spelen alltså, de har sin charm och de funkar bra och de har simpla mål. Det är liksom ofta från punkt A till punkt B. Man har kul när man spelar dem. Jag känner inte riktigt att man har kul när man sitter och spelar de nya spelen nu för tiden faktiskt. Det finns vissa undantag självklart, men det är därför min kanal är som den är. Jag gillar att spela gamla spel, därför lägger jag ut gamla spel. Men det är många gånger jag bara sätter mig och spelar PS2. Jag menar liksom, jag har så många spel till PS2 som är så jäkla kul, så varför sätter jag mig inte och spelar med dem istället för att sitta och spela någonting som jag vet inte, egentligen inte vill spela. Utan bara för att det är nytt så tycker jag inte att man måste sitta och spela det hela tiden. Ja, jag vet inte, det här var en väldigt generell video om gamla och nya spel. Vad tycker ni egentligen? Tycker ni de nya spelen är bättre än de gamla? Det är de, det kan jag definitivt säga. För det är liksom, det är så lätt nu för tiden att liksom connecta med varandra och liksom bjuda in varandra till ett party och spela och ha kul. Vilket jag måste säga, det måste vara jättekult för er som är unga nu och faktiskt uppleva den här teknologin. För på min tid, nej, not so much. Man satt och spelade singleplayer-spel och det var det man fick liksom. Och ja, precis, det var liksom det. Hoppas ni tyckte om videon, lämna gärna en like och ge gärna era åsikter kring det här. Ha det gött, hej!